strupen bränner, öppna en kran. Magnus Uggla har fyllt 50 och han har nått den punkt i livet när man kan driva med sig själv och inte bara med andra. Så nu står han som punk-Bellman på en krogscen och parodierar en av sina egna gamla hitlåtar. Det var den här låten, Varning på stan, som han slog igenom med 77. Det blev skandal och sensation. Magnus Uggla hatades av vuxenvärlden och älskades av kidsen. Sen dess har han sålt bortåt 3 miljoner plattor och han har utsetts till poppens retsticka nummer 1. Och lusten att provocera, den är djupt rotad hos Magnus Uggla. Så, det där blir nog bra. Mm. Vad är det, Uggla? Du är ju verkligen den i Sverige som har gett häcklandet liksom. Jag hatar ordet häckla, jag tycker det är så fult ord. Men jag förstår vad du menar. Vad föredrar du för ord då? Ja, det vet jag inte. Satir kanske, ironi, jag vet inte. Jag tycker det är kul att skriva den typen av texter som jag gör. Ja, men det gör jag absolut. Varför då? Varför? Ja, det kommer från min pappa, tror jag. Nej, men jag vet inte. Den här humorn som jag har, den har jag fått via min pappa. Det tror jag absolut att jag har fått. Hade han samma slags häcklarhumor? Ja, men han hade det. Han gillade att skriva insändare och göra liksom jobbiga grejer. Reta folk? Ja, reta folk. Det tyckte han var skitkul. Vad får du liksom för utdelning av det? Ja! Så känner jag. Ja! När de blir arga. Vi är i Göteborg nu. Här var det en utställning som heter Hjärtat sitter till vänster. Jag tror att det var 98 eller något sånt där. Var du på det? Ja. En konstutställning med 60-70-tals konst. Mm. Jag har ju alltid varit, men jag har ju varit intresserad av 60-70-tals konst. Så att, jag tyckte det var otroligt roligt. Jag gillar den här politiska konsten från den perioden. Men varför gör du det? Ja, jag vet inte. Jag kan inte riktigt svara. Egentligen tror jag det är en lång historia för att jag kommer från en borgerlig familj. Jag är uppväxt och uppfostrad med, om vi talar Vietnamkriget, så jag är uppfostrad med att USA var den goda sidan och Kina och FNL var skurkarna. Och så är jag uppväxt och uppfostrad. Sa pappa patenträttsrådet det? Patenträttsrådet, ja. Ja, så var det hemma hos oss. Så var det, tror jag. Och det trodde du på? Ja, det var ju en självklarhet i min familj att det var på det viset. Så att, det var inget konstigt med det. Jag gick ju på Karlssons skola också, där var ju alla sådana. Så att, jag var bara en i mängden där. Och när jag så småningom började intressera mig för musik och dessutom så vidare till den här historien att under 70-talet så var den enda musiken som fanns på radion. Det fanns två musikarter. Det ena var dansband och dragspel och det andra var proggen. Och proggen som spelades på radio, dansband var ju gräsligt dålig. Och proggen, den var ju, om man bortser från de bra namnen som Gunder Hägg och Nationalteatern och Hoola Bandoola, så var ju resten bara alltså skit helt enkelt. Och när jag liksom 10 år, 15 år senare började jag intressera mig för konst. Så får jag en bok av min brorsa i födelsedag, om det var julklapp. Som heter Våga se av Bengt Olvång. Och den representerar hela den här perioden inom svensk konst, 60-70-talet. Och då började jag tycka, för fan vad skönt provokativ den var. Och i och med att jag började intressera mig för den här konsten så började jag lyssna på den här musiken också. Fan. Det kanske inte var så dålig den här, men jag tycker att den var faktiskt ganska bra. Först hatade du proggen, ja, och FNL-are och, ja, hela liksom vänsterrörelsen. Och sen när du fick en konstbok så insåg du plötsligt att du hade något gemensamt, ja, med dem. Så kan man säga att det var. Din pappa, patenträttsrådet. Det är ett krånglig titel. Ja, det är det. Jag vet att han tog med dig till Moderna Museet när du var liten. Ja, det gjorde han. Han tog med mig på Moderna, Nationalmuseum och Moderna Museet och visade mig olika. Då var det liksom, han hade sådana här skämt som var stående. Det fanns sådana här folkdanslaget av Bror Hjort. Så sa han alltid till mig,
vem har gjort den där? Då skulle jag svara, jo, den har bror gjort. Det tyckte han var skitkul. Men där visade han mig också, och jag kommer ihåg när vi var där, det fanns en, i den här samlingen som de har så fanns det såna här tavlor som inte riktigt fick hänga uppe, men ändå fick vara med. Då satt de på skåp som man kunde dra ut så här. Då fanns en tavla utav en som heter Ulla Larsson som heter Morgon, som föreställer en kille som har en sån här, sånt här morgonstånd. Det är i stort sett bara ett morgonstånd, hela tavlan. Och den tyckte han var så här kul att dra ut så att den skulle vara synlig för alla de här tanterna och farbröderna som gick där på Moderna Museet och tittade. Det var ett annat litet skämt han hade. Först växte du upp på Östermalm. Ja. Hur trivdes du i den omgivningen? Jo, jag trivdes bra där. Det var ju helt okej. Okay. Och sen flyttade ni till Nacka. Mm. Hur var det då? Ja, det var ju precis när jag flyttade till Nacka. Det var ju precis när jag var 13-14 år. Då var jag ju... Det var ju då jag började min revolution hemma, så då började jag med allt det där som värstingungar gör liksom. Köra trimmade moppar och inchack och dricka sprit och skolka skolan, eller rättare sagt aldrig gå i skolan överhuvudtaget. Allt möjligt sånt. Men hur reagerade dina föräldrar på det? Ja, mina föräldrar, de låg i skilsmässa då, så att de hade inte så mycket tid med att fundera på. Jag tror att de var väldigt måna om att jag skulle bara... att ha en bra, försöka ha en schysst relation. De vågade aldrig gå i clinch med mig, så att det blev aldrig några riktiga konflikter. Mm-hmm. Tror du skilsmässan hade på något sätt att göra med din revolt? Ingen aning. Det är svårt att säga. Men du blev relegerad från den ena skolan efter den andra. Vad var det som gjorde att det inte gick åt peppan? Att det inte gick åt helvete? Ja. Jag tror att mina föräldrar ändå, när jag åkte dit, för jag var ju med i en ungdomsliga, så vi torskade när jag gick i nian. Åkte vi hela det var i stort sett av 27 elever så åkte 24 fast för polisen. Och, vad hade ni gjort? Ja, då hade vi gjort inbrott på byggen och snott kopparrör och inbrott i ett café och vad det var. Det låter ju som en rätt exceptionell klass. Ja, det var det. Det var ju bara för busfrön. Alltså, av alla de här 24 eleverna som åkte dit så var det en som... två killar som blev åtalade. Det var en kille som hade gjort skitmycket brott och så var det jag. För att när jag var uppe hos barnavårdsnämnden så var jag otroligt stöddig. Alltså riktigt sådär... riktigt, riktigt stöddig. Och då blev vi två blev åtalade, och gick min pappa in och liksom började skriva brev till kommunen och fick så småningom den här åklagaren och lägga ner det här åtalet mot mig. Och om han inte hade lyckats med det, så ja, då vet jag inte. Så du har din pappa helt enkelt att tacka för att du inte hamnar på någon... Ja, jag vet ju inte vad som hade hänt. Det är svårt att säga, men det är klart att ja. Hur började du med musik? Ja, det har jag alltid hållit på. Jag är uppväxt i en musikalisk familj. Min mamma var musikpedagog och hade sånglektioner hemma. Så då satt jag ju jämt och lyssnade på hennes sånglektioner. Tyckte du det var kul? Ja, jag tyckte det var helt fantastiskt. Jag fattar inte varför jag tyckte det var roligt, men jag tyckte det var roligt. I alla fall så... Tog du sånglektioner? Nej, det gjorde jag inte. Men jag lyssnade på när andra gjorde det. Och så småningom när jag började i skolan så startade man ju band på 60-talet. Startade ju alla band liksom. Ja, det fanns ju band i varenda klass och jag var med i ett band. Och så småningom när vi flyttade ut till Nacka så startade vi ett hårdrockband och jag började skriva egna låtar. Vi spelade ju bara på ungdomsgårdar och de hatade oss när vi spelade. Så att, en gång när vi spelade på en ungdomsgård så... Då kom gårdsledaren in precis efter två låtar. Först var det helt fullt med folk i lokalen och så kom gårdsledaren in när vi hade spelat två låtar och sa ni grabbar, ni får fullt betalt om ni kan sluta ändå. Men det tyckte vi att nej, vi ska göra rätt för oss. Vi fortsatte hela konserten fast det var inte en människa i lokalen. Men var vände det då? Ja, det vände ju först, vad ska jag säga, det vände 1977 när jag gjorde en platta som heter Vad ska man ta livet av sig för? Åja, men jag menar, 75 fick du i alla fall göra en platta. Ja, fast det var ju ett helvete att få spela in en skiva. Och det var Bobo Viking? Ja.
Sen så hamnade jag i någon slags jävla pretentiös symfoni. Ja, Livets teater. Ja, Livets teater. Mm. Och den såg jag dem ner. Och det var då jag tänkte så här, nu jävlar, nu ska jag göra precis som recensenterna säger. De som skrev, Uggla är inte äkta, han gör inget äkta. Och så jämförde de med andra som de tyckte var så jävla äkta. Och då tänkte jag, nu jävlar, nu ska jag göra en skiva som är riktigt, riktigt äkta. Och så skrev jag exakt som jag kände och tyckte och hur det såg ut liksom. Och så kom den ut och så skrev de ner den också. Jag tänkte, fan, hur man än gör, då gick säkringarna. Då tyckte jag var jobbigt. Varför ska man ta livet av sig när man ändå inte får höra snacket efteråt? Ja. Vad var det de retade upp sig på då? Ja, det var mycket de retade upp sig. Varningen på stan var att jag kallade tjejer för biffar. Att det var det här cyniska sättet att... Man måste ju sätta det här in i historien, var det ligger någonstans. För att det här är ju 77. Då var det väldigt mycket feminism och man skulle liksom tycka på ett speciellt sätt. Och så kom den här plattan som gick stick i stäv med hur man skulle tänka och tycka. Det här var hur folk, eller hur du och dina kompisar verkligen snackade. Ja, exakt. Det stämde inte med liksom regelboken. Nej, inte ett dugg. Alltså det blev ju värsta kalabaliken när den här plattan kom ut. Och jag blev ju, på en natt bara så blev jag ju stjärna kan man ju säga. Och parallellt med det här så blev det alla de här elaka skriverierna om vilken mullig mansgris jag var och hur vidrig jag var som person och hur föräldrarna varnade sina barn. För jag hade gjort en låt som hette Jag skiter som bygger på att man skiter i skolan. Och det här tog ju barn, killarna och tjejerna, de tog ju till sig det här och tyckte det var fantastiskt liksom. Och sparkade sönder skåpdörrar och sånt där i plugget och skrek, sjöng jag skiter. Så jag fick ju skulden för allt det här. Det låter som att det har varit en katastrof från start. Katastrof i skolan, katastrof när du börjar spela. Negativ, katastrof, ja. Första plattan, katastrof tredje plattan. Ja. Men det var ju inte bara dålig kritik. Vad hände med försäljning och sånt? Jo, där? Men jag sålde, alltså det blev ju rekord. Ingen skiva har ju sålts under, alltså innan dess hade ju ingen rockplatta sålt så mycket i Sverige som den plattan. Och det var ju fantastiskt. Ja, men en rockplatta sålde 30 000 om den blev väldigt framgångsrik. Och den här sålde 175 000. Så det är klart att det blev en supersuccé. Men du har ju verkligen häcklat dörrvakter, lapplisor, artister, kändisar. Men inte politiker och liksom Nej. Kungligheter och... Nej, politiker har valt att inte vara politisk. För jag tycker att det politisk satir, det är jävligt svårt. Det är lätt att det blir Olof Buckart över det. Att det blir liksom så här, vad ska man säga? Vad är det för fel på det då? Jag tycker inte att det svänger inte om det. Det är inte roligt. Karl Gerhard kunde ju göra det där väldigt bra, men jag tycker att det är svårt. För man kan ju också se det som att de du häcklar, alltså typ dörrvakter och lapplisor och sånt, det är ju ingen som försvarar dem. Gubbsjuka gubbar. Det är ju liksom ingen som ger dig... Dörrvakter behöver ju liksom ingen försvar. Men du tänker inte på det själv, att det är liksom elegantare att sparka uppåt? Jo, det kan jag tycka. Men det är inte direkt sparkarna i sig som jag är ute efter. Utan det är mera lyfta fram en företeelse. Att beskriva någonting som händer just nu. Vad har du fått för effekt då, tycker du, ditt häcklande? Mitt häcklande. Vad har det fått för effekt? Ja, jag tycker att det är blandade effekt. Ibland funkar det skitbra. När funkar det bra? Ja, men som IQ till exempel funkar det fantastiskt bra. Jag mår illa, funkar det som en dröm. Jag sitter efter maten och läser bland citaten i raden utav skvallermagasin. Där vimlar vokalister, skådisar, artister som älskar visa upp sitt fula flin. Samma snitt har det som snyltar på varje premiär. För är det fritt, då kan du ge dig fan på att de är där. Likväl klagas det på maten, vad snålt det är på faten. Hur fan kan man bjuda på all sker? Är sen showen väldigt dålig, för skrikig och för prålig, gläds de samma dag som den läggs ner. Det snackas brett om vem som vänstrar, vem är gay och vem är skild.
sig om en lott. Och de gör allt för att få komma med på bild. Illa, jag mår illa då fröken Christer snubblar till och råkar spilla. Så att du binder fält får sås på kragen över magen. Usch vad jag mår illa. Det finns något som kallas för popvänstern, som är människor med vänstersympatier. Men du ligger etta på listan över artister som har högersympatier. Issa, vad betyder det, menar du? Att de som gillar mig har högersympatier? Nej, det betyder väl att du representerar någon slags... Det förstår jag ingenting utav. Det har de hittat på bara. Jag är opolitisk. Kan man vara opolitisk? Ja, alltså jag går inte ut med någon politisk åsikt i alla fall. Opolitisk kanske man inte kan vara, men jag har ingen politisk ståndpunkt offentligt. Persson eller Reinfeldt? Jag tycker ju för sig, utan att bli politisk, så tycker jag att det finns... Jag tycker att Persson kan vara rätt cool i stundtals. Röstar du? Ja, det är klart att jag gör. Ingen soffligare. Jag vill inte säga vad jag röstar på, för då skulle ju alla andra sluta köpa mina skivor och det vore inte så bra. Varför skulle de göra det? Ja, de tycker så här, han röstar på det och det, det är jävel. Eller säger, du förstår, då vill de inte köpa mina skivor längre. Är det det viktigaste? Det är klart att det är viktigt att sälja skivor, självklart. Är det andra grejer som du måste låta bli att göra för att det kan påverka skivförsäljningen? Vadå menar du? Ja, jag skulle aldrig säga vilket fotbollslag jag håller på, eller det skulle ju vara en katastrof. Va? Skojar du? Ja, det är klart att jag skojar. Nej, men på allvar? Det finns ett korn av sanning i det. Det finns det? Ja, det gör det. Så du vill inte säga vilket lag du har? Nej. Ja, men ta inte så seriöst är det inte. Jo, men det är jätteseriöst. Nej, du får inte lyfta upp det här på någon högre nivå. Så allvarligt är det inte. Jag skulle kunna göra det, men jag gör det inte. Ja, men för killar brukar det vara så otroligt jag håller på. Det är liksom så här jätteviktigt. Ja. Och det måste vara en hemlighet för dig. Ja, det är en hemlighet. Oj. Det måste jag ta reda på. Ja, Djurgården. Djurgården? Ja. Hejar du på Djurgården? Ja, det är klart att jag gör. Vad har du för handikapp i golf? Jag vill inte prata om golf. 36, 35. Oj då. Hur länge har du spelat? Alldeles för länge. Jag sa att jag inte vill prata om golf. Jag blir inte bättre. Jag är faktiskt dålig i sporten. Jag spelade tennis i 10-15 år. Jag vet inte, det är något som inte funkar uppe. 10-15 år spelade tennis så jag blev liksom aldrig bättre. Så började jag spela med golf och tänkte nu ska det bli bättre. Och jag blev inte bättre. Så jag spelade golf i 10 år. 8 år kanske. Och jag blir inte bättre. Men du, nu har du nyss fyllt 50. Ja. Ja, och så är du mångmiljonär. Familjefar. Bor i Danderyd. Där kan man ha det bättre. Men hur länge kan man vara uppkäftig rebell? Det tror jag man kan vara så länge man vill. Min farsa var det tills han blev 84, så att jag tror att det funkar. Har du alltid upplevt dig som en outsider? Ja, det tror jag nog att jag har gjort. När jag gick på Karlssons skola gjorde jag det definitivt. Jag kände mig aldrig hemma bland de här överklasskillarna. Liksom. Jag kände alltid att jag inte var, att vi var inte samma skrot och korn. Liksom. Jag vet inte varför jag gjorde det, men så var det bara. Och sen har jag gjort så hela vad jag än har kommit, tycker jag att jag har känt mig utanför på något sätt. Men det är väldigt svårt att liksom sätta in dig i någon grupp eller något sammanhang sådär. Hur är det då? Ja, det känns helt naturligt gör det. Inte på något speciellt sätt. Jag tycker jag klarar mig ganska bra ändå. Ja, det kan man väl säga att du har gjort, men man kan ju tänka sig att det kan kännas ensamt. Ja, nej. Jag känner mig absolut inte ensam, nej. Du skulle inte kunna göra det du gör om du inte var en outsider. Nej, det skulle jag inte kunna göra. Nej. Det bygger ju liksom... Det är helt rätt. Så var jag en del av etablissemanget skulle jag aldrig kunna skriva som jag gör. Det tror jag inte. Kände jag för mycket kändisar eller vad det nu är, skulle jag inte kunna skriva skit om dem. Det skulle vara så jobbigt att skriva skit om kompisar. Känner inte du några kändisar? Nej. Inga? Inga. Klart jag träffar folk i branschen, men jag känner inga. Hon är grejen, värsta grymma tjejen.
den nya skivan då? Då är det bara mästerverk. Nej, jag vet inte. Det är alltid så när man gör en platta. Man jobbar livet ut sig för att allt ska bli 100% bra. Det blir alltid några spår som blir bättre och några som blir sämre och så några som är liksom däremellan. Hur man än bär sig åt så blir det på det viset. Men hur är själva skapelseprocessen? Är det liksom tjofaderittan kul eller är det plågsamt? Det är ju både och. Alltså det är ju från början är det ju väldigt kul när man gör den första skissen, då det bara flödar ut. Och sen så när man ska börja putsa på det och få till de här bra formuleringarna och man får aldrig till det, man kämpar och vrider och vänder och det är bara mal i huvudet. Det kan ju vara hur jobbigt som helst. Man ligger vaken hela nätterna och funderar på de där små löjliga textbitarna, bara något ord som man inte får bort. Hur lång kan en sån process vara? Ja, den kan ju hålla på precis. Alltså, var det inte så att man hade en deadline skulle jag ju hålla på och fortsätta i all oändlighet. Och hur är det för din omgivning under de perioderna? Ja, jag tror att jag är ganska frånvarande. De pratar med mig och jag är inte där. Liksom. De ser att jag tittar men jag är inte där. Så det kan vara jobbigt. Jag tänkte på det på den här samlingsskivan, att du hade tackat din fru för att hon... Har stått ut med alla åren, ja. Ja. Jag kan tänka mig att det kan vara jobbigt att leva med en sån person som jag är. När jag intervjuade dig senast, Det är ett antal år sedan, då var det... Med Örjan Ramberg. Kommer du ihåg det? Mm. Kommer du ihåg vad temat var? Ja, det var någonting om mansgrisar, var det inte det? Ja, om otrohet det just. Alltså, var det det handlade om, ja. Och du hävdade med bestämdhet att alla män, om de inte är otrogna så vill de vara. Jag aldrig våga säga idag. Va? Hävdade jag med bestämdhet det? Ja, okej. Okay. Då skulle du bara säga så här, är du också otrogen? Eller hur? Det tror jag inte jag sa. Nej, okej. Okay. Men jag tror att jag skulle säga det. Men tror du det fortfarande att alla män vill vara otrogna? Jag tror att det är väldigt vanligt. Ja, jag får ju nästan för mig att det är vanligare bland killar än bland tjejer. Killar verkar vara så lätt för att vänstra. För att liksom, det betyder ingenting för en kille. Om en tjej är otrogen så tror jag det är mycket mer... Då är det någonting djupare där. Så den skillnaden på tjejer och killar, ja, den tror du på? Ja, det gör jag. När du var ung, då levde du liksom värsta, eller utgav du för att leva värsta röjarlivet och sådär som popstjärnor ska göra. Mm. Hur är det idag? Idag, jag lever inte det värsta röjarlivet, det gör jag inte. Det är klart att det är en viss skillnad på att vara 20 och 50, men jag tycker fortfarande att det är kul att gå ut med kompisar och supa. Det tycker jag kan vara hur roligt som helst. Jag får för mig att det bara är i Sverige som man ser ner på folk som inte är 20, som är äldre än 20 som går ner och går ut på krogen och har kul. Jag tycker att det kan vara skitkul att gå ut med mina kompisar idag också. Varenda skiva blir ju i princip blir ju en försäljningssuccé. Jag menar, du är ju verkligen, och du är turnékung, turnéerna går jättebra. Skivorna säljer som smör. Och så får du dålig kritik. Liksom. Mm. Hur hänger det ihop? Det är kanske det som hänger ihop, att det går lite för bra på den sidan. Och då funkar det inte att ge bra recensioner. Fast jag tycker inte att det finns någon logik i det heller. Jag vet faktiskt inte. Jag funderar inte så mycket på det. Jag tycker att det är... Jag klarar dåliga recensioner. Jag gör det. Hur klarar du det? Ja, men jag klarar det jättebra. Inga problem. Jag vill inte påstå att jag skrattar någon gång. I sitt enfall tror man ju då och då när man ska släppa en skiva att kanske den här kommer att få bra recensioner. Men nej,
Sen så får den inte det och då förstår man ju att nej, det är klart att den inte får. Liksom, vad du kunde, jag var så dum att jag kunde tro något sånt. Och sen så, ja, sen har man ju vant sig vid det och sen så kommer nästa skiva och så tänker man samma sak igen, men ja. Och nu kommer en ny skiva i höst också. Mm. Vad kommer den få för recensioner? Kanske får en bra recension här, tror man. Tror du det? Ja, man har ju gjort sånt mycket jobb, man har lagt ner sånt väldigt jobb med den. Man är så förtjust i den, man tycker att den är så fantastiskt bra så att ingen människa kan ju motstå den här fantastiska skivan. Och så kommer den ut och så får en dålig recension, så att, hur kan det vara möjligt? Så att man blir lite förvånad, men som sagt var, man förstår ju sen att, att det är klart att den ska ha dåliga recensioner. Du skriver ju som sagt väldigt mycket såna här häcklande texter och fräcka texter och grova texter, men du har skrivit... Snälla texter också. Ja, fina texter. Ja. Ja. En som... Det är första gången. Jag känner att det var det du skulle säga. Det tycker jag är en av mina bättre texter. Kan du den utan till? Du menar att jag ska sjunga den här? Nej. Jag menar inte att du ska sjunga, men bara läsa. Ja, du som inte... Nej, vänta nu. Varför längtar du? Det är Anna, min dotter, som hela tiden säger pappa, om nu är 22 dagar till jag fyller år. Åh, vad skönt. Och då gjorde han en text som heter Varför längtar du till en dag då du ska fylla 7? Varför skynda på när den tiden snart är här ändå? Och det liv som du har, alla tusentals dagar passerar på ett litet kick. Så passa på mens ditt hjärta slår an. Passa på om du kan fånga varje ögonblick. Första gången som du ska hålla någon i hand. Första gången som du ska kyssa någon man. Första gången som du är riktigt kär. Och vad gjorde du när du hade skrivit den sången? Vad gjorde du då? Ja, det vet jag inte vad jag gjorde. Tyckte den var bra. Vad har jag sagt för någonting? Du har skrivit själv. Ja, vad skrev jag då? Att du började gråta. Ja, jag tyckte det var fint. Jag vill inte säga det. Du vill inte säga det i tv? Nej, det var inte så konstigt. Okej, jag ser att lampan blinkar där så vi bryter det. Ja, vilken tur.